Sigge! Kom! Kom! Kom då! Ja, stod det grejer i vägen. Stod det grejer i vägen. Det var dumt. Kom igen då, upp och stå. Mamma! Det var ju meningen att det skulle gå. Nej, jag får inte med det på bild. Så till morfar, det går att du kan gå från kistan till fåtöljen. Mm. I alla fall 2 meter kanske.